tackar mycket. Ja, det är gott, hej. Kjell Palmberg är med oss nu från Stockholm. Ja, hejsan. Hej, vad vill du prata om? Jo, jag skulle bara vilja prata lite om, med tanke på att det är helt överraskande uppgift om att man ska förtränka åtal och i samma andetag kanske till och med lägga ner utredning, och det är två oförenliga. Vi pratar om Palme nu, va? Ja, efter Palmemordet, ja. Och efter 34 år pratar de om att det ska väckas åtal helt plötsligt, och då vet man, man har inte fått reda på några så att säga, vem eller indikationer på hur, när, var, hur, om det. Ja, uppenbarligen måste ju personen leva, så man kan inte åtala någon död person i Sverige. Nej. Nej, vet ligen. Och då undrar man om det är bara för att stänga fallet, så att säga. För det låter ju som att han vet ju redan svaret, men han vill inte delge det om det ska läggas ner eller åtalas. Nej. Och då tänker man på alla konstiga turer som har varit här och den trånga åsiktskorridoren, vad man får säga och tänka. För det, de har avvikande uppfattningar, det är ju ofta idiotförklarande och så vidare. Och, ja, det finns ju en mängd författare, bland annat Claes Hedberg, som har skrivit en intressant bok om vissa alternativ och teorier. Och det är inga varningar han refererar till, utan namnkunnigt folk som för detta åklagare och så vidare som har blivit karaktärsmördade. Och han hänvisar till massa saker som man enkelt skulle kunna utreda, allt ifrån att öppna graven till Olof Palme och kolla hur det verkligen ligger till. Det är obduktionsprotokoll och så vidare, är oklart. Man fick aldrig se som i Kennedy-bordet att vem det var som egentligen låg där. Jag menar, visserligen Sverige och Amerika, det är skilda situationer, men ändå, man har aldrig fått en riktig foto och klarhet hur det gick till. Och det finns flera uppgifter om, ja, vittnen på platsen, Olof Lisse Palme, hur de förhöll sig och så vidare, och de gick på gatan. Massa intressanta detaljer som inte platsar i den vanliga debatten, utan det är alltså inte passande att lyfta fram sånt. Så jag menar, det är väldigt intressant här de kommande månader att se vad det leder fram till. Va? Ja, vad tror du? Svenska folk, ja, jag tror att det handlar om att stänga fallet och, eller komma med någon nödtorftig förklaring och slippa gräva djupare. Men å andra sidan är det ju positivt, för då kan man ju lyfta på alla hemligstämplar, förhoppningsvis. Det har ju varit förbjudet och allt möjligt är ju hemligstämplat. Va? Det finns ju enormt mycket saker om det här. Det finns ju uppgifter om det här med planet från Frankrike som enligt uppgift skulle köra hem sonen Palme, yngsta sonen. Och det har skrivits massa intressanta sakkunniga böcker av bildat folk. Och det har inte fått lyft fram i media, alltså i den etablerade media. Utan ofta lyfter fram möjligt i alternativ media, och det gäller ju många andra ärenden, allt ifrån att ansärendet och så vidare. Ja, men du hoppas att det ska leda till någonting. Du låter lite positiv ändå, tycker jag, kring ja, att vad det här ska leda till. Det är mycket positivt, att, men jag tycker att svenska folk ska inte köpa vilka lögner som helst. Va? Om det kommer fram någon där folk till förklaring att det är Skandiamannen och så vidare, va? Och, eller folk, någon andra folk som är döda redan, så bara går vi vidare. Va? Så att, det ligger ju mycket saker som är outredda och som inte får komma till tal i den vanliga media, va? Det är det jag vill säga. Och det finns mycket kunnigt folk som har skrivit om det. Ja, men vi får väl se vad det landar då. Vi hoppas att det ska i alla fall kännas som att vi kan, om inte avsluta, att vi kan komma framåt i alla fall. Kjell Palmberg. Absolut, det hoppas jag. För ja. Sveriges räkning. Ja. Att, det hoppas vi med. Tack så mycket, Kjell Palmberg, för att du ringde in. Ha det gott. Tack så. Vi ska lyssna av telefonsvaret.